minuter av strålande AIK-fotboll. Tänt, taggat, spelsuget. Ola Andersson skottfintar i den sjunde minuten, hittar Mattias Johansson 1-0. Och vilket härligt lir AIK bjöd på. Kolla Gary Sundgren. Stockholmarnas första 20 var formidabla. Mycket tacksam för nya målvakten Mats Andersson förstås. Hörnan från Marco Ciardi. Skallen är Patrik Englunds. Vi har 2-0 hemvändande Lucano Provsets första mål i sin Råsunda debut. Halmstad var lamslaget fram till den 26 minuten. 18-åriga jättelöftet Fredrik Ljungberg till Niklas Gudmundsson. 2-1. Mycket överraskande. Som sagt, AIK var upptaggat och kanske något övertänt. Det fick den här följden efter en halvtimme. Fredrik Andersson gnager på Mikael Borgqvist. Som gör sådär. Och domare Anders Frisk från Mölndal som vanligt i blåsväder plockar upp det röda kortet. Jag tänker vända mig och sen rusa upp i plan. Så det blir automatiskt att jag bara skjuter till han lite. Så. Farligare så var det inte. Och Frisk tar upp ett rött kort. HBK fick sin andra målchans efter 45 minuter. Radarparet Alexandersson och Gudmundsson. 2-2. Och 2-2 slutade matchen. AIK var fullständigt överlägset över 90 minuter. Ändå, AIK har inte vunnit nu i Allsvenskan på 7 matcher.